Välkommen till Smart Företagande. Temat för det här programmet är bland annat hur du kan finansiera ditt företag och vilka alternativ som finns. Och vi ska faktiskt inleda det hela i Västerås där vi ska träffa Camillo Eriksson vars företag syftar till att göra livet för småbarnsföräldrar mycket, mycket lättare världen över. Jag heter Camillo Eriksson och är delgrundare av Twistshake. I april 2015 lanserade vi vår första produkt, en nappflaska som kom att vända upp och ner på marknaden för småbarnsföräldrar. Vi var ganska unga när vi drog igång det här. Min affärspartner Weiner, han hade tidigare erfarenhet av att driva bolag, vilket jag tror gav ett stort förtroende hos banken. Personligen så har jag jobbat väldigt mycket med dataarkitektur och varit högt uppsatt på andra företag, vilket också medgav ett högt förtroende av att vi klarade av det vi antog oss att göra. Båda visade stor passion till projektet och en jävlar med att vi skulle lyckas. Och det var väldigt bra för att banken fick direkt ett förtroende i oss som personer. När man söker finansiär med ett nytt projekt är det väldigt viktigt att man själv tror på det man ska göra. Att man har en tydlig plan som är konkret och lätt att ta på. Så att du kan lätt förklara för dina finansiärer vad det är du ska göra, hur lång tid det ska ta och självklart hur mycket pengar tror du att det ska kosta. Det enklaste sättet att få en finansiär att tro på det är en bra budget som visar rimliga mål. Och självklart att du som person har en glöd och en inre kraft som de ser och som är lätt att sälja. Att ha en tydlig plan och att brinna för sitt företag, det nämner Camillo som två viktiga komponenter. Nu säger jag välkommen till Stefan och Susanne. Hur tycker ni att man ska tänka när man söker finansiering? Ja, först gäller det att skapa sig en helhetsbild. Vad behöver jag på kort sikt för att klara finansiering av min verksamhet? Men på lång sikt, hur ska jag kunna växa och expandera? Och på lång sikt är det ju faktiskt kunderna som ska finansiera din verksamhet, men det kan ju ta lite tid. Så på vägen dit så behöver man ju ofta någon form av finansiering. Och där finns det ju olika aktörer som har lite olika syften. Men precis som Camillo säger, en bra affärsplan och en bra budget är en väldigt bra början. Som du sa, det finns olika typer av finansiering. Finns det några exempel på det här? Mm. Kanske ska man börja med ägarens andel. Hur mycket ska ägaren sätta in i bolaget? Men sen också titta då på vilken typ av finansiering man behöver, som du sa. Kortsiktig finansiering, tillfälligt, kanske en checkkredit. Det där är en längre investering. Man kanske behöver ett lån eller en avbetalning eller en leasing. Mm. Men sen också viktigt att hur mycket finansiering behöver jag? Jag kanske kan bygga en egen buffert för kommande investeringar och se över den biten. Man kanske kan få leverantörerna att lämna lite kredit eller förskott från kunder. Men är det så att olika finansiärer har olika roller helt enkelt? Ja, det är verkligen så. Man kan jämföra med privata bolånet. Man kan säga att bankernas roll, det är väldigt mycket att vara bottenlånet. Men det innebär ju också att man tar en ganska låg risk som bank, men tar också ganska lite betalt i marginal. Sen finns det då aktörer som Almi, det statligt ägda bolaget, som ger kompletterande lån, som man kallar för topplån. Och de tar lite högre marginal och det är det lånet man amorterar bort först. Men ibland så krävs det ju att man behöver ännu mer kapital och då pratar man om någon form av externt kapital, riskkapital. Och de har ju två alternativ. Antingen tar man in riskkapital från någon annan, men då får man ofta släppa en ägarandel. Så det vanligaste är att man försöker finansiera det här riskkapitalet själv. Vi har fått många goda råd. Vilka tre är då extra mycket värda att komma ihåg? Så här ser det ut. Den första punkten är tydlig plan, bra budget. Mm. Vad ska du ha investeringen till? Hur ska det se ut? Och sen hör den också ihop med kort- och långsiktig finansiering. Exakt, vad är behovet? För det är det som också avgör vilken typ av finansiering du behöver. Och till sist, se över din finansieringsmix. Absolut. Hur mycket sätter jag in som ägare? Hur mycket kan till exempel banken vara med på? Eller andra finansiärer också? Mm. I Smart Företagande har vi kommit till punkten att söka finansiering. För några av de viktigaste men också tuffaste frågorna för företag som vill växa, det är ju hur man får tag på kapital. Och frågan är ju, vad är det finansiärerna egentligen tittar på? Ja, i grunden är det ju förtroende för dig som företagare. Och där är det viktigt att titta på vad man gjort tidigare. Har man drivit företag? Har man varit anställd? Hur har det gått? Men också hur man har skött sig. Har man betalt skatter? Har man betalt tidigare lån som man har haft? Men också, hur ser återbetalningsförmågan ut? Vilken återbetalningsplan klarar man av? Vad är worst case scenariot? Vad skulle hända till exempel om omsättningen kraftigt går ner? Eller om man tappar sin största kund? Hur hanterar man ett sådant scenario?
Och sen handlar det om säkerheten för finansieringen. Ja, den som lånar ut pengar vill ju ofta normalt sett ha någon form av säkerhet. Och det kan vara inteckningar i fastighet, i maskin eller varulager. Men det kan också vara att man vill att ägaren ska dela lite av risken. Och där kan en begränsad borgen vara någonting som är väldigt vanligt. Men sen är det också viktigt att man involverar den finansiär man har i ett tidigt skede. Så man får en bra kännedom om bolagets verksamhet och förståelse. Det är också viktigt. Och när jag vet allt det här, hur mycket får jag då låna? Det beror ju helt på egentligen alla de här sakerna vi pratar om. Men också kassaflödet. Det blir väldigt centralt. Alltså inbetalningar och utbetalningar under en viss period. Hur starkt är det och klarar den av att ha återbetalningsplan då på det lån man söker? Så det blir väldigt centralt. Hur bedömer egentligen långivaren risken? Ja, det är ju det här med affärsplan. En bra affärsplan är naturligtvis viktig. Och sen är att man kan beskriva i siffror hur det kommer att kunna se ut. Resultatbalansräkning, men framförallt det här med kassaflöde. Pengar in, pengar ut och vilken takt. Det som egentligen också visar då återbetalningsförmågan. Exakt. Ja, att man också har tänkt till innan man söker lånet. Att man har tänkt till själv. Hur klarar jag av för återbetalningsplan på det? Det är väldigt viktigt att man tänker igenom det själv. Mm. Sen finns det någonting som du har nämnt tidigare, finansieringsmix. Vad tänker ja, du där? Det är ju så. Man behöver ju ofta en blandning av det här och det kan vara olika aktörer. Och där är det en god idé att ta hjälp av någon, kanske på din bank eller din revisor som kan hjälpa till och göra en struktur. Mm. Så man får en bra mix helt enkelt. Mm. Det finns säkert andra tips, eller vad säger ni? Har du något mer på det? Jag tycker det här med eget kapital är viktigt att nämna i det här fallet. Att man bygger ett starkt eget kapital, att man har ett starkt kassaflöde. För ju bättre ekonomi bolaget har, desto bättre förutsättningar att söka finansiering har man ju. Mm. En bra morot, det kan ju vara de tre snabba tipsen som är värda att komma ihåg. Punkt ett i den listan är ha koll på kassaflödet. Ja, det är ju det. För att normalt sett så pratar man ofta om resultat- och balansräkning. Men det är faktiskt ofta det som är utmaningen. Pengar in och pengar ut och att det blir glapp däremellan. En bra plan och bra koll på det, det är avgörande. Och punkt två, kanske något underskattat, ta hjälp. Ja, och många företagare är ju duktiga på verksamheten. När det kommer till de här sakerna, då kan det vara en klok idé att ta hjälp tidigt. Och sista punkten, involvera finansiärer tidigt. Ja, och det är just det att man gör det tidigt och inte vänta för länge. Det är kanske det absolut viktigaste tipset faktiskt. Det kan ju som bekant vara tufft att driva företag. Ensam är inte alltid stark, även här. Så det kan ju vara bra att komma ihåg att det finns massor av hjälp när det kommer till vänner, släkt, familj, men också när det kommer till organisationer och nätverk. Camille och Eriksson driver ett snabbt växande babyproduktföretag. Vi ska se vad han har att säga om det här. Från början trodde vi att banken mest var till för liksom det kapitalbehovet som man hade. Men ju mer och mer man utvecklas och jobbar med banken så förstår man ju att de är med i alla finansiella transaktioner och känner till alla moment egentligen som existerar för att allting ska gå rätt till. Så där har man väldigt stor nytta av att fråga banken, vad har ni för syn på det här? Hur ska vi säkra våra affärer? Har ni jobbat med det här tidigare? Och då tror jag att de kommer ge dig svar i nästan alla dina frågor. Ja, banken är kanske inte det första man tänker på när det gäller andra saker än finansiering. På vilka andra sätt kan företagare ha nytta av en bank? Ja, många tror att banken har en ganska smal roll. Men faktum är att vi träffar hundratals företagare i samma situation varje vecka. Och därför kan vi vara ett bollplank i många frågor. Och ett exempel, det kan ju vara om man gör utlandsaffär, att man faktiskt har säkrat upp sin affärsmarginal, sin vinst, genom att valutasäkra. Många spelar egentligen med hela sin affärsmarginal helt i onödan och tar stora risker. Och faktum att det kostar faktiskt ingenting att göra en valutasäkring. Mm. Ett annat sätt kan ju också vara att attrahera eller behålla nyckelpersoner i företaget. Och det kan man göra med bankens hjälp genom att bygga upp bra personalförmåner som är förmånliga. Kanske inom tjänstepension eller försäkringar. Så det är också en viktig grej att titta på utifrån ett personalperspektiv hur man kan ta hjälp av banken. Mm. Och sen är ju ägaren själv, den privata och familjen. Tryggheten och ekonomin. Det kanske inte är första man tänkte på när man startar företaget. Och ett exempel är också om man har en kompanjon. Väldigt viktigt att man har en så kallad kompanjonsförsäkring som går in och löser ut den andra delägaren om det värsta skulle hända. Jag inbillar mig att de flesta tror att man måste ha klara svar när man kommer till banken. Är det verkligen så här? Nej, men så är det ju inte. Det är viktigt att man har en tydlig plan, att man har en affärsplan och en budget och att man har tänkt igenom vad man ska göra. Men se oss som ett bollplank, det tror jag är viktigt. En bra affärspartner, precis som revisorn, kan vara en annan som kan hjälpa till med att diskutera framtidsplaner eller utmaningar eller risker, hur man ska hantera dem. Så att någon man kan ha ganska nära en för att bygga ett bra nätverk kring sig som företagare. Mm.
Och det är verkligen viktigt att bjuda in affärspartnern tidigt i processen och våga faktiskt blotta sig. För det är först då man kanske kan ge ett tips eller ställa den här frågan eller faktiskt hitta en ny kontakt som man kan ha nytta av. Det finns många exempel där man kan hjälpa till om man bjuds in i tid. Det är lite intressant det du säger, Susanne, om bollplank. Varför är det så viktigt? Men jag tycker just det här med att ta hjälp av andra och våga liksom bredda sig för att kunna ta riktigt bra strategiska beslut. Alltså få de här råden från någon som kanske har sett det från ett annat perspektiv. Mm. Det tror jag är viktigt. Mm. Och med denna kanske nya insikt, vad vet jag om bankens funktion, så ska vi sammanfatta det hela i tre snabba tips. Den första är våga fråga efter hjälp. Ja, ofta är det ju så att man har ju fullt fokuserad och duktig på att köra sitt företag, och det är man ju väldigt bra på. Men när det kommer till andra frågor, då kan det vara ganska klokt att ta hjälp om man kanske är ganska novis. Och punkt två, inspireras av andra, tycker jag låter bra. Tycker man ska spana lite grann på vad konkurrenterna håller på med. Hur är riktigt framgångsrika företag? Vad har de gjort för att lyckas? Kan jag göra detsamma? Kanske en helt annan bransch, varför inte? Influeras. Och den sista, skaffa ett bollplank. Ja, och det är egentligen att hitta någon person som kan ställa de här frågorna, som kanske ibland lite jobbiga. Lite coach. För det behöver man. Man är ofta som sagt ganska ensam när man driver företag. Och man kan ju faktiskt kanske undvika en del stora risker och misstag genom att ha ett bollplank. Tack för goda råd och tips, Stefan och Susanne. Smart företagande är slut för den här gången. Men vi ses snart igen. Hej då. Kontakta oss för fler tips och råd för ditt företag.